Fördelarna med biologiska läkemedel jämfört med kemiska läkemedel är att de biologiska läkemedlen har en högre specificitet ofta. Det vill säga att de träffar bättre den cell eller den målmolekyl de ska interagera med. De här läkemedlen kommer bli en stor och viktig del i framtidens läkemedel. Men för att det ska fungera behöver vi få fram stabilare produkter som är enklare att använda. I forskningscentrumet Next Bioform samarbetar RISE med olika partners inom akademi och industri. Vårt syfte är att skapa ny kunskap och nya metoder som behövs för att utveckla bättre biologiska läkemedel. Och en viktig fråga för oss är att vi bidrar till att höja patienternas livskvalitet i deras vardag och underlätta för sjukvården. Och det kan vi göra genom att utveckla produkter som är enklare att använda.